Assalamualaikum Aleykümselamünaleyküm. Aleykümselam. Dogs kavi protom imam Hüseyin aleyhisselam. Besta kompis. Mr. Habib ibn Mubahir. Hans Papa vafur misluğa göre il Profet Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ok İmam Ali aleyhisselam. Ok Habib ibn Mubahir vafur misluğa göre av İmam Hüseyin aleyhisselam. Sen hala bağım. Mr. Habib, o İmam Hüseyin aleyhisselam växte upp tillsammans. Han var en from man som följde de gudomliga reglerna noggrant. Och han spenderade sina nätter i bön till Allah subhanahu wa ta'ala. Han levde ett enkelt liv och var inte intresserad av den materiella världen. Han var en mycket kunnig man och var en av dem som lärde andra om islam. En dag när Mäster Habib satt med sin familj kom ett brev. Han kysste brevet och kramade det eftersom det kom från hans mästare, vår kära imam, Imam al-Hussein alaihissalam. I brevet hade Imam Hussein aleyhisselam skrivit att han ville att hans gamle kompis Habib ska komma till honom. För ni förstår, fiendens soldater hade omringat imamen i Karbala. Så fort han hade läst brevet började tårar falla från hans ögon. Han sa farväl till sin familj och bad sin hjälpare att i smyg ta hans häst till utkanten av Kufa så att han inte skulle bli tillfångad av Ibn Ziyads soldater. Hjälparen tog hästen och väntade en kort tid. Efter en stund sa han till hästen: om min mästare inte kommer, kommer jag rida dig och hjälpa Imam Hussein alaihissalam. Habib ibn Madahir hörde de här orden och började gråta, och tillsammans åkte de till Karbala. Låt oss lyssna på en musiba för Mäster Habib ibn Mubahir. La hawla wa la quwwata illa billah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. لا حول ولا قوة إلا بالله. I Karbala samlade Imam Hussein aleyhisselam ihop några grupper, små grupper, och gav varje gruppledare en flagga. Tänk er, kära barn, att ha såna här små grupper med hjälpare mot en sån stor armé. Det fanns en flagga kvar. Hans följeslagare frågade: vem ska få den här flaggan? Imam Hussein alaihissalam svarade att flaggans ägare är på sin väg hit. Ett moln med damm samlades långt borta. När dammet hade lagt sig såg de Habib ibn Madahir. Imam Hussein alaihissalams goda vän Habib hade kommit. Habib klev ner från sin häst och gick mot Imam al-Hussein alaihissalam. Och Imam al-Hussein alaihissalam gick mot Habib. De kramade om varandra med kärlek och värme. Allihopa i Imam Husseins läger var glada att se Habib. När Sayyida Zainab salamullahi alaiha hörde Habibs namn skickade hon sin speciella salam till just honom. Den 10 Muharram attackerade fienden Imam al-Hussein alaihissalams läger hela tiden, och de sköt pilar och attackerade. Det blev dags för salat, och Imam al-Hussein alaihissalam bad Habib att gå och be fienden att sluta attackera för en liten stund så de kunde gå och göra sin bön i fred. De ondskefulla människorna i Yazids armé
lät inte dem be sin bön i fred. Habib ibn Madahir gick ut för att slåss mot dem allihopa. Han var en av de äldsta personerna på slagfältet, men han kämpade ändå mycket tappert. Han var väldigt modig. Habib fick många sår på sin kropp och han föll till marken. Men innan han dog så skickade han sin sista hälsning till Imam al-Hussein. Assalamu alayka ya Aba Abdullah. Och sen blev han martyr. Han lämnade den här världen och gick till paradiset. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Låt oss lyssna på en latmia och skicka våra sorgehälsningar till vår tids imam. Imam al-Mahdi, Allahu ta'ala barakallahu sharif. Karbala, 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 Karbala. Hussein skickade ett brev till Habib, han då skrev. Hussein framåt han drev, alla tvivel han rev. Karbala, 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 Karbala. När han Hussein hörde, hans fällde brorde, kärlek han framförde, önskar han förstorde. Karbala, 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 Karbala. Sen tog Habib sin häst, allt rasvärdet var bäst, vid Hussein han var fest. Habib klarar sitt häst. Karbala, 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 Karbala. Han var en fin person, profeten gav honom tron. Han hörde Fatimas ton, för Ali gick till opion. Karbala, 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 Karbala.